Det finns ju nästan ingenting som är så ålderslöst som jeans. Det är för att man kan ha det på bebiskläder upp tills man kan bli begravd i sina jeans. Alltså man har det i alla åldrar. Det är inte könsrelaterat. Jeans behöver inte ha en herr och dam och hon och han och hen avdelningar, utan den sträcker sig bortom det. Så åldrandet i jeans är som åldrandet hos en människa. Det är precis det handlar om. Det är den nakna sanningen om jeans. Det är den nakenheten i att allting registreras när du använder ett par jeans. Det som kommer fram är ju en del av din livsstil, alltså hur du rör dig. Och då finns det ju nästan inget annat än indigo och denim som slits in och blöder ur och aktiveras med sin livsstil. Och då det finns en slags naken sanning i det. Nej, men jag gjorde en undersökning på alla de varumärken som fanns då. Vad hade de för färg på sin tråd? Tabakofärgad eller lite ljusgul. Och alla hade ju sina olika. Men ingen hade orange. Det var liksom ingen som hade haft den på jeans. Och då finns det ju en massa symbolik med både blått och orange. Och när man tittar hur de ligger mot varandra i den här spektrat, då ligger de precis motpol med varandra. Så att de pratar med varandra på ett väldigt intressant sätt. Så att då blev det orange. Då kom de här japanska leverantören Kaihara och presenterade sin kollektion. Då hittade jag en kvalitet där. En del tror ju att det finns kanske 10 olika denimkvaliteter, men jag skulle säga att det finns kanske tusentals. Eller det finns ju hur många varianter som helst, som att variablerna är så olika. Och det blev som en förälskelse. Man kände, herregud, vilken fantastisk kvalitet. Och den hade en ton som var inte så röd indigo, utan den hade en lite grågrön ton. Plus att varp och väft var ganska grov och inte vit, utan den var ganska fröskalsbärs. Och sen fick man också se då prov på hur den ser ut när den är otvättad. Och sen får man se hur den blir efter ett par gånger när den har slits in. Och då skilde den sig så oerhört mycket från alla de andra. Det fanns någonting genuint i. Och det var precis ett sånt ögonblick när man kände, där är den. Det är också mina egna favoritjeans.